fallet med 17-åriga Vilma Andersson som försvann i Uddevalla i november förra året. Tusentals människor har varit engagerade i sökandet efter henne. Och några dagar efter att Vilma försvann greps hennes pojkvän, nu en 23-årig man. Och han står åtalad bland annat för mord och brott mot griftefriden. Idag inleds rättegången mot honom i Uddevalla tingsrätt. På plats i Uddevalla finns vår reporter Johan Håkansson. God morgon, Johan. Jag 23 år, han nekar till brott, men det är mycket som talar emot honom. Vilka bevis har åklagaren att luta sig mot? Ja, god morgon på er. Ja, det handlar ju framförallt om det här makabra fyndet i parets lägenhet. Där hittade ju polisens tekniker efter 9 dagar Vilmas huvud faktiskt i en resväska. Det är ju ett starkt bevis såklart man plockar fram nu. Dessutom så har man hittat då pojkvännens DNA på material som används för att slå in denna kroppsdel, alltså tejp och folie och så vidare. Så det är en del av den tekniska bevisningen som talar emot pojkvännen. Lägenheten är dessutom fylld av olika blodspår som polis och åklagare menar tyder på att ett våldsbrott har skett där. Och så är ju vittnen kallade då grannar som har hört bråk och skrik under den här kvällen. Mm. Men resten av kroppen är alltså inte hittad än. Vad har det för betydelse för rättegången? Jo, men det kan ha en ganska stor betydelse. Det har ju inneburit att man inte kunnat fastställa dödsorsak för Vilma. Man vet inte exakt hur hon dog. Och då menar ju försvaret till exempel att det är väldigt svårt att åtala någon för mord när man inte vet hur en person faktiskt har dött. Det kan ju handla om en olyckshändelse, menar försvarsadvokaten till exempel. Ja, är det som är försvarets huvudsakliga strategi här, att säga att det handlar om olyckshändelser? Ja, hon har ju sagt att det är väldigt, varken åklagaren eller polis kan exakt säga hur Vilma har dött och hur kan man då åtala en person för mord. Nu finns ju ett alternativt yrkande också som gäller grov misshandel och vållande till annans död, grovt brott. Men det är bland annat det som advokaten kommer att trycka på här i Uddevalla, tror jag, nämligen det faktum att man inte vet hur Vilma har bragt som livet eller ens dött. Nej, precis. Och polisen har ju inget aktivt sökande just nu, men frivillighetsorganisationer fortsätter. Det är viktigt inte minst för familjen att återfå kroppen. Men vad kommer hända idag under rättegångens första dag? Ja, idag så träffas parterna, man lägger fram yrkanden och sen så är hela dagen vikt egentligen åt åklagarens sakframställan. Åklagaren ska berätta hur han och polisen tror att det här mordet har gått till. Så att det är egentligen hela dagen idag som kommer att gå till det. Sen är det paus och sen är nästa dag på torsdag, då är det försvarets tur att ge sin syn på det här påstådda händelseförloppet. Vi ska ju säga att den här mannen nekar ju till brott. Tack så mycket, Johan Håksson, direkt ifrån Uddevalla. Vi är strax tillbaka och ska då